4221 eller 4217 i matte 2C. Siri yoga först 1,0 km med hastigheten 2,0 meter per sekund och springer sedan 1,0 km med hastigheten 4 meter per sekund. Vilken medelhastighet har hon haft? Det finns två olika faser i hennes jogging och springer då. Hur ska man tänka? Man ska tänka, vi pratar om medelhastigheten, så vi måste ha vårt svar måste vara meter per sekund. Det är den som vi ska. Så vi måste ha först sträckan för att räkna meter per sekund som är summan för sträckan och sen till. Och sträckan vet vi redan. Sträckan är lika med 1000 meter och därmed 1000 meter är lika med 2000 meter per sekund. 2000 meter bara. Ja. Och sedan tid. Det är den som vi skulle räkna. Tid. Därför att hastigheten är tid. Nej, sträckan. Sträckan du är där med tiden. Sträckan dividerar med tiden. Tid, det vet vi inte än, men vi kan se. Om jag ska använda samma nu då och läser ut jag tiden här med den här. Så det första tiden kallar jag för, om jag multiplicerar båda led med t. Med t. Sen dividerar, då blir det den här 1, så har jag TV är lika med sträckan. Och jag dividerar båda led med V. Så har jag tiden är lika med sträckan. Det dividerar med hastighet. Och så den första tiden så har jag, kallar jag var T1. Sträckan är 1000 meter. Dividerat med hastigheten som är 2,0 meter per sekund. Så vad får vi? Så har vi 500 sekunder. Så har vi 500 sekunder där redan. Och därmed kallar för T2 är lika med fortfarande 1000. Dividerar med 4,0 meter per sekund. Så det är, och därmed 250 meter sekunder. Så har vi, nu har vi den. Den här är 250. Ni får räkna den om ni vill. Och nu ska vi titta nu då. Så medelhastigheten är den första, är hela. Så har vi 2000 meter dividerat med 750 sekunder. Så om vi dividerar den så har vi 2000 dividerat med 750 så kommer vi 2,66 cirka 2,67 meter per sekund. Er bok har skrivit 2,7 meter per sekund. Ja, men det är jätteviktigt att du måste ha medelhastigheten. De frågar sig är som de som kräver. Så du måste ha sträckan dividerat med tiden. Det är den är jätteviktigt. Men ni har två olika faser då. En, jogging. Och sen andra, hon springer. Så den här är det första. Med den där tiden. Den andra med den där tiden. Tillsammans. Alltså sträckan tillsammans dividerat med tiden hon har.